får fortsätta. Thelin släpper. Skott! Där är det bra! Det är hur elegant som helst! Daryl Smiley trycker till från lite över 20 meter. Och Wieland kan ingenting göra. 2-1 i Södra. Ja, en mardrömstart i andra halvleken. Allan Kohn som har varit inne på pekat att vi ska vara täta den där ytan. Två gånger har man inte in redan. Sen får man en Daryl Smiley som väldigt avslappnat, väldigt elegant får stå. Titta, bara egentligen pendlar in den där i det hörnet han vill ha. Helt otagbart för Johan Wieland som sträcker ut vad han kan. Kalisir som är uppe. Smiley. Oj, oj, oj. Och Cibicki som är fri för 3-1 i Södra mot Malmö. Cibicki lyfter bollen i mål. Vilket avslut utav Cibicki. Han straffar sina gamla lagkamrater och i Södra leder med 2. Vilken kyla av Cibicki. Ja, i första läget duellen och sen iväg vinner man nästa duell också. En Karjana som på Mellis. Alltså nu har vi kylan, det där är precis vad man vill ha i Jönköping. Kontringsmålet, Cibicki i djupled. Och såklart, kylan när man kommer fri. Oj, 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 vilket fotbollsgodis. Och att Daryl Smiley går upp och bara kör över i den där närkampen. Nickduellen får fram bollen. Här kommer Emil Kujovic med den frisparken fram till 3-1. Emir Kujovic med mål nummer 1 i årets allsvenska. Och han skickar en tanke till stackars Alhaji Kamara, hjärtsjuke lagkamraten. Och det fick kosta en varning för det firandet för Emir Kujovic som knorrar in den bollen hur snyggt som helst. Kelo för hemmalaget. Framåt, framåt. Vinkar Jan Andersson och kompani på hemmabänken. Kelo går själv. Och Kelo skjuter! Och vilket mål! Vilket mål! Kristoffer Kelo bombar upp bollen i krysset. Ja, vilken klang- och jubelföreställning hemmapubliken bjuds på. 1-0 hade man med sig från den första halvleken. Här i andra har man ökat på till 4-1. Och tycker vi att Kujovic frispark till 3-1 var snygg, så står den ju ändå i skuggan av Telos underbara distansskott fram till 4-1. Bra löp av Yasin. Shizaki ser den löpningen från Yasin som drar iväg av Vigren i ryggen. Högson in med bollen och Isak! Vilket mål från 16-årige Alexander Isak som i sin första allsvenska match gör sitt första allsvenska mål! Ja, det är ett klassavslut. Det är ruskigt fint han smiter in framför Validatta. Dessutom bara lugnt behärskat med en renast av träffar. Det är inte Nils-Erik Johansson utan nu är det Högson från höger sida som står för inlägget. Det här har varit melodin för AIK. Och ett jättefint avslut från unge Isak.